på Changemaker Camp så öppnades det typ en hel ny värld. Jag bara, va? Är det här jag? Jag bara, nej, det här, nej, va? Man blev liksom lite förvånad. Ravaren började inspirera mig till att alltid välja civilkurage för mina rädsla. För att liksom skapa ett tryggare samhälle för inte bara mig men för alla andra. Jag tror att Raoul Wallenberg betyder för mig just de orden i det citatet. Medmänsklighet i en handling. Så precis som på Rolls tid så står vi ju nu inför en hel mängd med samhällsutmaningar. Och då vill ju Raoul Wallenberg Academy ge ungdomar verktyg för att agera med civil courage och medmänsklighet.